I helgen som har varit så har vi firat Valborg. En riktig partyhelg. Så innan dess så gjorde vi i ordning en riktig partyfrilla till den här unge mannen i stolen. En traditionell hockeyfrilla. Exakt en sån som DLK sjunger om. Den har varit på gång nu ett tag. Men nu har den verkligen slagit igenom bland både yngre och äldre. Den här frisyren är faktiskt väldigt stilig och gör sig väldigt bra trots långa intervaller mellan klippningar. Man stylar den hur lätt som helst med lite vax eller saltvattenspray. Men det går också alldeles utmärkt att rocka den här frisyren precis som den är. Vi klipper den i ett gäng olika variationer. Jag personligen bara älskar när man kombinerar hockeyfrillan ihop med en mohawk. Lite okonventionellt, men det blir riktigt fränt. Men rackars vad snyggt det blir med mer längd bak i nacken som bara väller ut på sidorna. Speciellt i kontrast till de kort snaggade sidorna. Riktigt ballt.